välkommen. Kanske är du här för att du förstår svenska, men att prata är ännu svårt för dig. Du gör misstag och vet inte varför. Jag ska visa dig ett enkelt knep som genast gör din svenska bättre. Hej och varmt välkommen till våra lilla podcast för svenskstuderande. Jag heter Erik. Jag bor i Göteborg och är väldigt glad att vara här idag. Hej också från mig. Jag heter Lina och bor i Uppsala. Jag älskar att prata om språk. Låt oss direkt säga varför vi gör den här podden. Vi vill hjälpa dig att tänka på svenska utan att ständigt översätta i huvudet. Det låter svårt, men det är möjligt. Lite tips. Sätt gärna på undertexterna om du inte förstår något. Då kan du lättare följa samtalet. Idag talar vi om hur man reagerar direkt på svenska i vardagen. Målet är att du inte först använder ditt modersmål utan hittar de rätta svenska orden direkt. Många elever kämpar just med detta. Jag ser det varje dag på min skola. Eleverna kan många ord, men de tänker först på engelska, spanska eller arabiska. Då stannar samtalet. Det var likadant för mig när jag lärde mig franska. Jag ville alltid översätta allt och blev därför långsam. När jag började öva fasta fraser blev det bättre. Det är precis vad dagens avsnitt handlar om. Först pratar vi om varför man översätter i huvudet. Sedan visar vi små övningar som tränar hjärnan. I slutet har du en plan för varje dag. Innan vi börjar, Lina, vill jag fråga dig. Översätter du ibland när du lär dig ett nytt språk? Åh ja, i början händer det alltid. Jag lär mig lite japanska just nu. Där märker jag hur mitt huvud först tänker på svenska. Det är roligt, för jag borde följa mitt eget råd. Tack för din ärlighet. Jag tror många lyssnare känner sig träffade nu. Kanske sitter de och nickar. Sant. Och ni, kära vänner, kan gärna skriva till oss senare vad ni fortfarande översätter. Det är vi mycket nyfikna på. Men först den stora frågan. Varför sitter din hjärna kvar i modersmålet? Den söker trygghet. Att översätta känns tryggt. Men det tar tid. Ja, det är som att cykla med stödhjul. De ger stöd, men du är långsammare. Någon gång måste du ta bort dem, annars cyklar du aldrig fritt. Fin bild. Så vårt första mål idag. Förstå stödhjulen. Sedan tar vi bort dem tillsammans. Och ingen oro, vi ramlar inte. Vi övar långsamt och vänligt. Alla kan klara det. Detta avsnitt blir ungefär 30 minuter långt. Perfekt att lyssna på under en promenad eller när du lagar mat. Precis. Och direkt efter denna korta inledning börjar vi med den första stora frågan. Så stanna kvar. Skaka loss axlarna. Ta ett djupt andetag. Klara? Då kör vi. Jag är nyfiken. Erik, börjar du med frågan varför vi ännu översätter? Gärna. Jag ställer nu 3 minifrågor. Svara högt eller tyst i huvudet, men snabbt. Fråga 1. Favoritmat på svenska. Fråga 2. Tiden nu. Fråga 3. Plan klockan 8 imorgon. Åh, det känns som ett litet test. Jag behövde tänka kort, men det gick snabbt. Om någon tänkte längre beror det ofta på inre översättning. Därför pratar vi vidare om det idag. Jag tror det räcker som start. Ska vi gå djupare nu? Gärna. Då kommer vi till huvudfrågan. Varför översätter vi i huvudet? Nu kör vi. Innan vi gör det, Erik, ska jag kort säga vad jag ser hos mina elever. Det passar bra. Absolut, berätta. Okej, många nybörjare hör en fråga på svenska. I huvudet gör de direkt en översättning, ofta ord för ord. De glömmer att svensk ordföljd är annorlunda. Då blir det kaos och de tystnar. Det visar hur viktigt vårt ämne är. Väldigt tydligt. Tack för exemplet.
Nu har säkert alla förstått varför vi pratar om detta. Varför översätter du fortfarande i huvudet? Alltså, vi vill nu reda ut varför många elever fortfarande översätter, trots att de redan kan många ord. Jag ser 3 stora orsaker. Först rädsla för fel. Sedan gamla vanor. Sist för lite lyssnrutin. Rädsla är verkligen stark. Man tänker att ett fel låter pinsamt, så man väntar tills meningen är perfekt. Men tystnad är ofta värre än ett litet fel. Ja, när mina elever tiger förstår samtalspartnern ofta ingenting. Ett modigt men fel ord hjälper nästan alltid. Jag minns min skoltid. På engelskan ville jag först planera hela meningen. Då var ämnet redan över. Typiskt. Känner du igen det, kära lyssnare? Du vill säga något, men munnen är stängd. I huvudet ser du en röd stoppskylt. Just den skylten vill vi ta bort idag. Låt oss då se på varje orsak för sig. Vi börjar med rädslan för fel. Rädsla uppstår när man tror att språk är ett prov. Men vardagen är inget prov. Folk förstår ofta även halva meningar om vi använder gester och mimik. Jag säger till mina vänner som lär sig svenska. Barn gör fel hela tiden. Ändå lär de sig snabbt, för de leker och skrattar. Bra exempel. Kanske kan ni vänner från idag se fel som del av spelet. Säg högt, fel är poäng i språkspelet. Gillar det. Nu till punkt 2. Vana. Vår hjärna älskar kända vägar. Har man översatt i 10 för år blir det automatiskt. Ja, hjärnan bygger en motorväg på modersmålet. Den nya filen, alltså svenska, är först en liten grusväg. Man måste köra där varje dag. Exakt bild. Ju oftare du använder grusvägen, desto bredare blir den. Snart är det en snabb väg. Då försvinner översättningen steg för steg. Därför tipsar jag, ställ mobilen på svenska, recept, väder, allt. Då tvingar du hjärnan att ta den nya vägen. Jag gjorde precis så med italienska. Det var jobbigt i början. Men efter 2 veckor kunde jag ord som moln utan att ha pluggat dem. Superbra tips! Nu till 3:e orsaken, för lite lyssnande. Många läser mycket, men lyssnar lite. Sant. Läsning ger tid att översätta. Lyssnande är snabbare. Där finns ingen tid för omvägar. Jag säger ofta till mina klasser, lyssna på svensk musik, poddar, serier. Välj enkla saker, men lyssna minst 10 minuter varje dag. Och lyssna gärna flera gånger på samma sak. Andra gången känner du redan meningen. Då kan du fokusera på klang och rytm. Erik, ska vi ge lyssnarna en miniövning för att känna dessa 3 hinder? Klart. Kära lyssnare, blunda kort. Jag säger en väldigt enkel mening. Upprepa genast högt, utan att tänka. Jag dricker vatten nu. Och? Tvekade du? Om ja, fanns kanske rädslan för fel där. Eller så såg du först ditt ord för vatten i huvudet. Nu andra meningen. Lite längre. Imorgon går jag till parken med vänner. Upprepa, tack. Vänta inte, bara säg efter. Det kan kännas hackigt. Det är okej. Om du gör detta några gånger om dagen tränar du att reagera direkt. Utan inre ordbok. Jag gör så i klassrummet också. Efter en vecka går reaktionerna snabbare. Eleverna blir stolta. Förresten, skriv gärna till oss om denna miniövning hjälpte dig. Vi ser fram emot feedback. Erik, har du en personlig upplevelse om att översätta? Ja. När jag bodde i Paris ville jag fråga i ett bageri när brödet är färskt. Jag sökte i huvudet perfekt franska. När jag till slut pratade var allt slutsålt.
Åh nej! Det visar tydligt hur tidsförlust skadar. Hade du bara använt gester hade du fått bröd snabbare. Precis. Efteråt använde jag korta fraser. Baguette, aujourd'hui, frais. Inte korrekt, men begripligt. Jag fick bröd och ett leende. Sådana framgångar ger mod. Fel plus modig handling ger ofta bra resultat. Vi sammanfattar. 3 huvudorsaker till översättning är rädsla, vana och för lite lyssnande. Mot varje orsak sätter vi något. Mod att våga fel, daglig svensk miljö och regelbundet lyssnande. Toppen. Jag tror att våra lyssnare nu tydligt känner varför översättning sker. Jag hoppas de också ser att man kan lösa problemet. Inte imorgon, men steg för steg. Just det. I nästa del förklarar vi hur man tränar om hjärnan. Det blir spännande. Stanna kvar alltså. Hämta kanske ett glas vatten eller kaffe. Snart fortsätter vi. Jag ser fram emot det. Vi hörs strax. Vilka ordbitar hjälper vid automatiskt tänkande? Välkomna tillbaka, allihop. Nu handlar det om så kallade ordchunks, alltså små fasta byggstenar. Precis. En chunk är en kort grupp ord som du lär dig som ett paket. Då tänker du inte på varje enskilt ord. Till exempel, hur mår du? Det säger vi ofta utan att välja varje ord på nytt. Det kommer automatiskt. Rätt. Eller jag skulle vilja... Med det kan du genast beställa något. Kaffe, te eller pizza. Det fina är, en chunk anpassar sig snabbt. Du lägger bara till ett nytt ord och meningen är klar. Många elever tror att de måste förstå varje grammatikdetalj före de talar. Men chunks är som Lego. Du sätter ihop dem och de sitter. Jag berättar kort om mitt italiensklärande. Min första chunk var per me un caffè per favore. Med den kunde jag hämta kaffe varje morgon utan att tänka. Toppen exempel! För svenska rekommenderar jag mina elever 5 grundchunks. Ska vi presentera dem? Gärna. Börja du. Första chunken, kan jag få... Den frågar hövligt. Exempel, kan jag få betala? Andra chunken. Jag behöver. Den hjälper i butik eller hos läkare. Jag behöver en tid. Tredje chunken, förlåt. Med den ber du snabbt om ursäkt. Folk reagerar vänligt när de hör det. Fjärde chunken. Inga problem. En liten fras som lugnar samtal och ger positiv ton. Och den femte, jag är inte säker. Så vinner du tid utan att bli tyst. Bra val. Kära lyssnare, säg varje chunk högt nu. Vi väntar kort. Klart? Toppen! Det känns kanske lite barnsligt, men det tränar era talmuskler och era öron. Lina, har du ett exempel på hur man blir flexibel med chunks? Ja. Ta kan jag få. Du kan säga kan jag få ett glas vatten eller kan jag få öppna fönstret. Hjärnan minns bara starten. Resten blir som en bild. Jag märker att nybörjare ofta säger snälla, jag vill ha. Det låter snällt, men inte naturligt. En fast chunk låter mer svenskt. Sant. Ett tips till. Skriv chunks på små kort. Lägg dem i hemmet. Varje gång du ser kortet säger du meningen högt. Jag gjorde så med spanska. I badrummet hängde Donde está el jabón? Efter en vecka behövde jag inte fundera på ordet tvål. Kul. Kanske hänger någon nu var är mjölken på kylskåpet. Då blir frasen en reflex. Ska vi göra ett kort rollspel? Jag frågar, du svarar med chunks. Gärna. Kör! Ursäkta, vad är klockan? Jag är inte säker, men jag tror den är 10. Kan jag få en kaffe, tack? Inga problem.
Jag hämtar den strax. Mycket bra. Hör du hur flytande det låter? Inga krångliga strukturer. Just det. Ni, kära lyssnare, lek samma sak med vänner. Använd bara de 5 chansen. Ni blir förvånade hur mycket som redan funkar. En viktig sak. Betoning. En chunk lär man med ljud. Säger du den alltid likadant fastnar den djupare i minnet. Därför föreslår jag ljudkort. Spela in meningen i mobilen och lyssna flera gånger per dag. Då stannar melodin. Bra idé. Förresten, vi vill ge 2 bonuschunks, okej? Gärna. Bonus 1. På riktigt. Det visar förvåning eller intresse. Bonus 2. Jag förstår. Eller jag förstår inte. Båda behövs hela tiden. Tänk att du sitter på kurs. Läraren talar fort. Istället för att tiga säger du, jag förstår inte. Då vet han att han ska tala långsammare. Eller du är glad för att du fattat något. Säg tydligt. Jag förstår. Det motiverar läraren också. Erik, vi bör nämna att chunks också innehåller grammatik. Du lär dig den automatiskt. Sant. Jag behöver visar direkt verb plus objekt. Du slipper analysera först. Så sparar du tänktid och stannar i samtalet. Det är vårt mål. Kära lyssnare, ni undrar kanske hur många chunks man behöver. Jag säger, starta med 10. Använd dem dagligen. Efter en månad kan du dem i sömnen. Sedan lägger du till nya, men aldrig 20 på en gång. Kvalitet före kvantitet. Absolut. Ett sista tips. Bygg ihop chunks som klossar. Kan jag få plus 1 minut blir kan jag få 1 minut. Perfekt när du behöver tid. Eller jag behöver plus hjälp. Genast har du jag behöver hjälp. Enkelt, klart, effektivt. Vill du ge lyssnarna en liten läxa? Gärna. Uppgift. Välj 3 chunks idag. Skriv dem. Säg dem minst 5 gånger högt. Använd dem en gång i riktigt samtal. Bra. Och upprepa imorgon. Efter en vecka märker du att de hoppar ur munnen utan plan. Då märker du kanske också att du översätter mindre i huvudet. Det är exakt vårt mål. Jag tycker detta var ett komplett avsnitt. Har du något mer att lägga till? Bara en sak. Ha kul. Skratt och chunks passar bra ihop. Det tycker jag med. Då går vi direkt till nästa tema, nämligen automatiska reaktioner i vardagen. Stanna kvar vänner. Snart kommer riktiga minidialoger att tala med. Jag ser fram emot det. Automatiska svar i vardagen. Välkommen till kapitel 4. Automatiska svar för vardagen. Toppen, det ser jag fram emot, för det är väldigt praktiskt. Vi visar nu många minidialoger. Ni kan prata med direkt, säg gärna allt högt. Första miljö. På café. Jag är servitris, du är gäst, okej? Okej, kör. God morgon, vad får det lov att vara? Jag skulle vilja ha en cappuccino, tack. Kommer strax, Tack. ingen orsak. Denna dialog behövde bara 2 chunks. Precis, jag skulle vilja och kommer strax. Nästa miljö. I bussen. Jag sitter, du kliver på. Ursäkta, är den här platsen ledig? Ja, inga problem. Tack så mycket. Varsågod. Även här var det fasta byggstenar. Riktigt, och varje mening tog under 5 sekunder. Hjärnan älskar den hastigheten. Nu ett exempel i mataffären. Du är kund, jag är personal. Perfekt, vi börjar. Ursäkta, var hittar jag ris? Gång 7, vänster sida. 1000 tack. Inga problem, gärna. Känner du hur kort det var? Och ändå var allt tydligt. Kära lyssnare, säg nu denna dialog efter. Vi ger er 3 sekunders paus. 1, 2, 3. Bra, vidare.
Nästa scen. Fråga om vägen på gatan. Jag söker stationen, du hjälper mig. Ursäkta, kan jag hjälpa dig? Ja tack, var ligger stationen? Rakt fram och sedan till höger. Toppen. Tack så mycket. Varsågod, ha en bra dag. Även här använder vi artiga frågor och riktningar. Om ni övar dessa meningar får ni mindre stress ute. Nu testar vi något annat. Snabbt byte. Vi ställer 5 frågor och svar utan förklaringar. Prata gärna med. Redo? Nu kör vi. Är du hungrig? Lite grann. Vill du ha pizza? Gärna! Bra väder idag. Tyvärr regnar det. Kommer du imorgon? Jag är inte säker. Okej. Stopp, ta ett andetag. Hur gick det? Kom svaren snabbt. Om inte, spola tillbaka och öva igen. Rytmen är viktig, inte perfektion. Erik, ska vi göra ett längre scenario? Ja, en liten rolllek på hotell. Jag är reception, du är gäst. God kväll, jag har en bokning. På vilket namn? Erik Johansson. Ah, här. Ett rum för 2 nätter, stämmer det? Precis. Behöver du frukost? Ja tack, 8:00. Perfekt, här är ditt kort. Tack så mycket och god natt. God natt. Denna dialog hade kanske 10 meningar, men 0 översättning. För att vi övat chunks innan. Kära lyssnare, skriv gärna vilken scen ni tyckte var mest nyttig. Eller hitta på egna minidialoger. Träna 5 minuter dagligen. Det räcker. Viktigt, tala högt, inte bara i huvudet. Och repetera tills du inte märker någon paus. Erik, jag tror det var nog praktik för idag. Håller med. Vi kan gå vidare till nästa tema. Snart pratar vi om bilder i huvudet och snabbare reaktioner. Stanna kvar alltså, vi hörs strax. Innan vi avslutar, låt oss samla några tips. Bra idé. Tips 1. Använd kroppen. Ja. Gester stöder språket och ger tid att tänka. Tips 2. Svara inte med hela romaner. Korta meningar är lättare att säga snabbt. Tips 3. Lyssna på frågan till slut. Många svarar för tidigt och gör sig förvirrade. Tips 4. Andas lugnt, då tänker du klarare. Bra punkt. Syrebrist blockerar ofta ord. Tips 5. Bygg en morgonritual med frågor. Till exempel, vad gör jag idag? Direkt när du vaknar. Så startar du dagen redan på svenska. Vi kan köra ett snabbquiz också, eller hur? Gärna. Jag ställer 5 snabba frågor, du svarar direkt. Redo? 1. Kaffe eller te? Kaffe. 2. Stad eller land? Stad. 3. Morgonpigg eller långsovare? Långsovare. 4. Bok eller film? Film. 5. Sommar eller vinter? Sommar. Bra. Ni lyssnare, svarade ni lika snabbt? Om inte, gör leken en gång till. Ta nya frågor, till exempel favoritfärg eller favoritmusik. Sådana lekar lättar samtal och tränar snabbhet. Jag använder det ofta i mina klasser, eleverna älskar det. Vi närmar oss slutet av kapitlet. Har du ett motiverande slutord? Ja. Varje dialog, även mini, bygger en bro till flytande svenska. Fint sagt! Tack! Nu tar vi verkligen paus till nästa kapitel. Vi hörs snart, stanna kvar. Tänk snabbare med bilder. Välkommen till kapitel 5. Idag visar vi hur bilder i huvudet hjälper. Jag älskar detta ämne. Bilder är som turbo för hjärnan. Precis. Ord tar tid. En bild dyker upp direkt, utan översättning. Föreställ dig ett rött äpple. Pang, där är det. Ingen mening behövs. Det använder du när du lär dig svenska. Först bild, sedan ord, inte tvärtom.
Många gör fel. De hör äpple, tänker först apple, sedan bild. Det är långsamt. Vårt mål är modersmålstempo. Infödda hoppar direkt från ljud till bild. Hur tränar vi det? Vi ger 3 övningar. Övning 1. Bildkort. Ta foton utan text, till exempel hund, bil, bröd. Titta på kortet. Säg det svenska ordet direkt högt. Ingen inre text tillåten. Gör det 10 minuter varje dag. Efter en vecka märker du fart. Övning 2. Namn ger rum. Gå genom din lägenhet, peka på ett objekt och säg namnet. Till exempel lampa, bord, dörr. Ingen grammatik, bara objekt. Din hjärna lär sig bild lika ord. Superenkelt. Övning 3. Minifilm. Blunda. Föreställ dig att du går och handlar. Se bilderna, hylla, mjölk, kassa. Säg orden tyst med. Den här metoden använder jag när jag lär franska. Jag målar små huvudfilmer. Hjälper verkligen. Jag gör det på bussen. Ingen märker, jag lär mig gratis. Kära lyssnare, prova direkt. Vi gör ett kort test. Jag säger ett ord. Ni föreställer er bilden och säger det högt efter en sekund. Redo? Första ordet. Sol. Andra ordet, bok. Tredje ordet. Tåg. Gick det snabbt? Om ni tvekade, öva mer. Nu en nivå upp. Små meningar med bild. Jag säger, katten sover. Föreställ dig scenen direkt. Nästa mening. Mannen springer. Bild där. Bra. Märker ni hur hjärnan förstår direkt, utan extra tänkande? Du kan träna detta också när du läser. Läs långsamt och måla varje verb som film. Ett exempeltext. Anna dricker kaffe och skrattar. Föreställ dig Anna, kopp i hand, leende på ansiktet. Så kopplar hjärnan ihop handling och ord. Då kan du hämta det senare. Viktigt! Använd klara, enkla bilder. Inget komplext konstverk. Ju enklare, desto snabbare. En boll är en rund punkt, klart. Jag har ännu ett trick. Färger. Berätta. Koppla nya ord till färger. Himmel är blå, gräs är grönt. Färg hjälper minnet. Jag gör det med siffror. Måndag får gult, tisdag orange. Så bygger jag kalender i huvudet. Spännande. Kanske delar våra lyssnare egna färgidéer med oss. Skriv gärna till oss vilken färg ert favoritord har. Ännu en punkt, rörelse. När du rör vid objektet blir bilden starkare. Sensoriskt minne. Vid ordet dörr tar du i handtaget. Pang. Det sitter bättre. I min skola använder vi riktiga saker. Klassen håller upp saker och säger orden. Jag minns en workshop. Vi kastade en boll till varandra och ropade ordet högt. Jättekul. Glädje stänger av stress, hjärnan suger in info bättre. Precis. Gör lärandet lekfullt, då blir bilden klar. Erik, ska vi göra en liten live-visualisering? Bra idé, kör! Föreställ dig en marknad. Många stånd, färgglad frukt. Du ser bananer. Säg högt, banan. Nu ser du ost. Säg ost. Du går vidare, där ligger bröd. Säg bröd. Toppen. Den som inte översatte nu har vunnit. Ett tips för vidare komna. Hör ett svenskt ord och rita bilden snabbt. Det behöver inte vara konst. En streckgubbe räcker. Titta sedan på teckningen och säg ordet igen. Så kopplar du hörsel, syn, tal. Multisensoriskt lärande. Mycket effektivt. Okej, vi närmar oss slutet av kapitlet. Låt oss sammanfatta kort. Använd bilder, färger, rörelse.
Träna kort varje dag. Byt inre översättning mot omedelbara bilder. Då reagerar du snabbare, låter flytande och har mer kul. Jag tycker det är ett bra slutord. Absolut. I nästa kapitel övar vi dialoger utan att tänka. Stanna kvar, hämta gärna ett papper för skisser. Vi hörs så strax. Öva dialoger utan att tänka. Välkommen tillbaka. Nu kommer kärnan. Dialogträning utan översättning. Idag kör vi riktigt taltempo. Ingen paus för att tänka. Precis. Tänk att du spelar pingis. Fråga, svar. Vi visar er 5 minidialoger. Ni säger dem direkt efter. Viktigt. Lyssna, upprepa, andas. Inget mer. Nu börjar vi med dialog 1. Miljö, bageri. Jag säger, god morgon, vad vill du ha? Ni upprepar högt. Jag skulle vilja ha en fralla, tack. Nu svar, kommer strax, något mer? Ni säger, nej, det var allt, tack. Toppen. Dialog 2. Miljökontor. Jag frågar, har du 1 minut? Ni säger, ja, vad gäller det? Jag svarar, jag behöver hjälp med mejlet. Ni. Inga problem, visa. Klart. Dialog 3. Miljö. Vårdcentral. Jag. Vad har du för besvär? Ni. Jag har huvudvärk. Jag. Sedan när? Ni. Sedan igår kväll. Bra jobbat. Dialog 4. Miljö. Tågstation. Jag. När går tåget till Malmö? Ni. Om 20 minuter. Jag. På spår 5. Ni. Ja, precis. Kanon. Dialog 5. Miljö. Fest. Jag. Har du lust att dansa? Ni. Gärna, vi går. Jag. Bra musik, eller hur? Ni. Absolut. Ni märker, varje dialog har högst 4 rader. Då finns ingen tid för inre översättning. Nu höjer vi tempot. Vi gör en kedjedialog. Ni säger den markerade rollen. Redo? Erik, fet stil finns inte här, så jag säger bara ni. Sant, tack, jag börjar. Scen, restaurang. Jag. God kväll. Ni, god kväll. Jag. Har ni bokat? Ni. Ja, på namnet Andersson. Jag. Följ med mig, tack. Ni. Tack. Jag. Vill ni ha något att dricka? Ni. Ett glas vatten, tack. Jag. Kommer strax. Bra, slut på kedjan. Den som var flytande, toppen. Den som hakade, upprepa 3 gånger. Nu ett knep. Behåll samma struktur, byt bara ett ord. Till exempel. En öl. Tack istället för ett glas vatten, tack. Så lär ni mönster, inte enkelord. Nästa gör vi ett ekospel. Jag pratar, ni speglar direkt. Erik säger en mening. Ni börjar med samma verb. Exempel. Jag går och handlar. Eko blir, går jag också. Klart. Okej. Övningen börjar nu. Mening 1. Jag lär mig svenska. Eko. Mening 2. Vi ses imorgon. Eko. Mening 3. Hon läser en bok. Eko. Mycket bra. Eko tränar snabb reaktion. Jag använder det ofta med barn. De älskar det. Nu en liten utmaning. Jag säger halva meningar. Ni avslutar dem. Första halvan. Ikväll lagar jag. Andra halvan. Snabbt, vad lagar jag? Nästa.
Imorgon bitti vill jag. Och fyll i direkt igen. Dessa luckor tvingar hjärnan att vara spontan. Om inget kommer, säg bara jag vet inte. Det är också ett svar. Viktigt är att ingen tystnad uppstår. Nu kommer en längre dialog. Lyssna noga, vi pratar igenom. Inget efterprat. Sedan kör vi den igen, då pratar ni en roll. Scen. Vän möter vän i parken. Jag är vännen, du börjar. Hej Lina, länge sen. Hej Erik, det stämmer. Hur mår du? Helt okej. Mycket jobb, men det går. Och du? Jag är trött, hade lektioner till 6 idag. Har du lust på en kaffe nu? Gärna, kaféet där borta har ny kaka. Toppen, då går vi. Slut. Nu version 2, ni tar min roll. Erik är kvar. Redo? Kör. Hej Lina, länge sen. Helt okej. Mycket jobb, men det går. Och du? Känner du för en kaffe nu? Toppen, då går vi. Hur gick det? Fick ni tomrum? Spela det igen. Ett tips. Använd gester om ordet saknas. Då håller ni flödet. Eller säg ett ord som grej eller sak. Fortsätt prata. Precis. Tystnad är spontanitetens fiende. Erik, låt oss göra en blixtomgång. 5 frågor, 1 ordsvar. Gärna. Det gäller samma för lyssnarna. 1. Favoritsport. Simning. 2. Favoritfärg. Blå. 3. Kaffe eller te. Kaffe. 4. Hav eller berg. Hav. 5. Hund eller katt. Hund. Klart! Det går supersnabbt, eller hur? Ja, och det är kul. Ni kan hitta på egna frågor. Håll uppe tempot. Vi har nu visat många tekniker. Minidialoger, eko, luckor, frågor. Sätt ett mål. 5 minuter varje dag. På morgonen i badrummet, i bilen, spelar ingen roll. Viktigt är daglig träning. Efter 2 veckor ser ni framsteg, lovat. Därmed avslutar vi kapitlet. I nästa del pratar vi om er dagliga rutin. Stanna kvar och fortsätt öva. Din dagliga rutin. Välkommen till kapitel 7. Nu bygger vi en enkel dagsrutin för ditt svensktänkande. Rutin betyder att du upprepar små steg varje dag. Som att borsta tänderna. Precis. Vi ger dig en plan i 5 etapper. Varje del tar bara 3 till 5 minuter. Du behöver mobil, liten lapp, kanske en spegel. Inget mer. Etapp 1. Vakna. Ligg kvar i sängen och säg 3 meningar om dagen. Exempel. Jag går upp nu. Jag gör kaffe. Jag jobbar senare. Viktigt, säg det högt, inte bara tänk. Ljudet väcker hjärnan. Etapp 2. Badrum. Titta i spegeln och ställ en fråga. Till exempel, hur mår jag idag? Svara, jag mår bra. Det känns kanske fånigt, men det tränar självsnack. Du behöver ingen partner. Etapp 3. Frukost. Namnge saker framför dig. Detta är bröd. Kniven är vass. Kaffet luktar starkt. Försök lägga till ett nytt adjektiv. Idag kanske krispigt för bröd. Genialt. Etapp 4. På väg. Lyssna på en kort svensk podd eller låt. Fokusera på en mening och säg den efter. Jag säger till mina elever, välj något enkelt du gillar. Då fastnar det lättare. Etapp 5. Kvällsreflektion. Före sömn svarar du på 3 frågor. Vad lärde jag idag? Vad var svårt? Vad gör jag imorgon? Skriv svaren i en liten dagbok. 3 rader räcker. Alla 5 etapper tar kanske 20 minuter ihop.
men de sprids över dagen. De håller hjärnan ständigt i svensk läge. Inget stort extra plugg behövs. Jag berättar kort hur jag gör med italienska. På morgonen säger jag Oggi fa caldo. På kvällen skriver jag Ho mangiato pasta. Låter gott. Jag gör det med japanska. Ofta bara en mening som watashi wa nemui desu. Men språket hålls fräscht. Kära lyssnare, sätt ett litet mål idag. Börja kanske bara med etapp 1 och 3. Öka långsamt. Efter en vecka lägger ni till etapp 2. Och om dagen är stressig, gör åtminstone en etapp. Kort är bättre än inget. Ett annat tips. Knyt rutin till fasta platser. Spegel, fråga, kök, benämna, säng, reflektion. Då behöver du ingen påminnelse. Platsen startar svenskan automatiskt. En sak till. Använd timer. Sätt mobilen på 3 minuter. Då blir övningen kort. Bra punkt. Tidsramen stoppar långt grubblande. Erik, ska vi spela upp en exempelrutin för imorgon bitti? Ja, jag börjar. Väckarklockan ringer. Jag är vaken. Spegel. Hur ser jag ut? Jag ser trött ut. Kök. Pannan är varm. På väg. Jag hör meningen vädret är fint i podden och upprepar den. Kväll. Jag har skrivit många mejl. Imorgon tar jag paus. Klart. Totalt. Kanske 15 minuter. Det låter möjligt, eller hur? Ni klarar det också. Jag tror många underskattar kraften i dessa små steg. Absolut. Kontinuitet slår intensitet. Erik, ska vi repetera rutinen som lista? Gärna. 1. Vakna, 3 meningar. 2. Spegel, fråga-svar. 3. Frukost, namnge objekt. 4. På väg, repetera mening. 5. Kväll, skriv 3 svar. Perfekt. Spara det i mobilen eller sätt en lapp vid sängen. Om ni vill, dela er favoritetapp med oss. Vi läser allt gärna och ger feedback. Jag tycker planen känns komplett. Ja, med den kan alla börja. I nästa kapitel visar vi hur ni undviker översättningsfel. Stanna kvar och lycka till med er rutin. Undvik översättningsfel. Välkommen till kapitel 8. Idag förklarar vi hur typiska översättningsfel uppstår och hur du undviker dem. Jag ser dessa fel varje dag. Många kommer från ord för ord översättning från modersmålet. Precis. Hjärnan söker kända mönster och sätter gammal grammatik på nya ord. Exempel. Engelsktalande säger ofta jag är 25 år rätt, men några säger jag har 25 år. Det är spansk struktur. Eller mina franska vänner säger jag saknar dig som du saknas mig. Fel objekt, för franskan fungerar annorlunda. Hur undviker vi det? För det första, lär hela meningar, inte bara glosor. För det andra, lyssna mycket. Örat hör vad som låter rätt innan huvudet förklarar. För det tredje, ställ en kort kontrollfråga. Låter det svenskt? Om det hackar, välj en annan chunk. Låt oss titta på 3 klassiska fel och rätta dem. Fel 1, fel ordföljd. Exempel, imorgon jag går. Rätt, imorgon går jag. Regel. Verbet ska stå på plats 2. Tänk, tid, verb, subjekt. Fel 2, fel artikel. Många säger ett bil. Rätt är en bil. Tips. Lär varje substantiv med artikel. Säg alltid en bil, inte bara bil. Fel 3, fel preposition. Man hör ofta i måndag. Rätt på måndag. Kom ihåg,
dagar plus på, månader plus i, klockslag plus klockan. Nu gör vi ett miniquiz. Jag säger en fel mening, ni rättar högt. Mening 1. Jag går till arbete. Korrekt är, jag går till jobbet. Mening 2. Han ser fram på helgen. Rätt, han ser fram emot helgen. Mening 3. Vi ses i fredag. Bättre, vi ses på fredag. Bra jobbat. Om du tvekade, skriv ner felet. Ett annat knep, undvik översättning i fasta uttryck. Till exempel, det blåser är inte det drar. Skriv sådana fraser på en lista med sammanhang. Läs den varje dag. Viktigt också, närliggande språk kan hjälpa, men kontrollera alltid. Mina norska vänner förstår mycket svenska. Men de säger ofta jag är klar när de menar jag är färdig. Lösning, fråga en infödd eller använd en bra exempelordbok. En sak till. Grammatikappar hjälper, men kontrollera exempel i verkliga livet, som poddar eller serier. Erik, ska vi rätta ett fel live? Gärna. Du säger fel, jag rättar. Informationerna är viktiga. Rätt. Informationen är viktig. Singular, inte plural. Bra, nu du. Jag väntar för dig. Korrekt, jag väntar på dig. Byt preposition. Kära lyssnare, lek detta med vänner. En gör fel med flit, den andra rättar. Det är roligt och tränar örat. Ett tips till. Använd taligenkänning i mobilen. Ser du fel i texten, rätta dem direkt. Ja, teknik hjälper. Men lita inte bara på den. Din känsla för ljud är viktigare. Till slut 3 antiöversättningsmantran. 1. Jag tänker i bilder. 2. Jag talar i chunks. 3. Jag lär av fel, inte av rädsla. Säg dessa meningar högt när du tvekar. Då minskar du stress och stoppar den gamla översättningsmotorvägen. Jag tycker det var en tydlig plan mot fel. Håller med. I nästa kapitel handlar det om att vara flytande när ett ord saknas. Stanna kvar och var inte rädd för små fel. De är dina lärare. Hålla flytet i riktiga samtal. Välkommen till kapitel 9. Nu blir det allvar. Hur håller du flytet när ett ord saknas? Det händer alla, även infödda. Viktigt är att vara lugn. Precis. Vi ger er 5 strategier. Varje hjälper i olika lägen. Strategi 1. Omskriv. Vet du inte kylskåp? Säg det kalla skåpet för mat. Då förstår man dig direkt och du stannar i samtalet. Strategi 2. Platshållare. Säg bara grejen eller saken tills ordet kommer. Låter enkelt, men det håller flödet. Strategi 3. Fråga. Säg, vad heter det på svenska? Eller, kan du hjälpa mig? De flesta hjälper gärna, så lär du ordet direkt. Strategi 4. Gester. Peka på föremålet eller gör en rörelse. Kroppsspråk är en universell bro. Strategi 5. Synonym. Säg väldigt bra istället för fantastisk. Enkel vokabulär är helt okej. Klarhet före elegans. Låt oss ta ett exempel. Jag är turist, du är ortsbo. Okej, scenen börjar. Ursäkta, var är det? Vattenhuset. Menar du badhuset? Ja, just det. Tack. Hur kommer jag dit? Rakt fram och sen vänster. Perfekt, tack så mycket. Ser du? Ett ord saknades men dialogen flöt. Precis. Omskrivning plus fråga hjälpte direkt. Nu en stressig situation. Jobbintervju. Jag frågar.
Du saknar ett ord. Kör! Vilka uppgifter hade du i ditt förra jobb? Jag gjorde ofta, rapporterna. Alltså, jag samlade siffror och skrev en veckorapport. Mycket bra löst. Du sa siffror istället för statistik. Tydligt. Ja, och samtalet stannade inte. Kära lyssnare, vi tränar nu. Jag säger en mening med tomt ord, ni fyller i. Mening 1. Ikväll lagar jag Jersey Sadarell. Byt det tomma fältet snabbt. Mening 2. Imorgon måste jag upp klockan i Rörtörelse. Mening 3. Min favoritfilm heter. Sot. Om inget ord kommer, säg något ändå. Huvudsaken är att prata. Ett tips till. Andning. Andas djupt om du fastnar. Det ger dig några sekunder. Och le. Ett leende sänker stresshormoner. Jag använder också utfyllnadsord. På svenska, alltså. Du vet, De låter naturliga och köper tid. men inte för många. Annars låter det osäkert. Erik, berätta om din upplevelse i Italien när ett ord saknades. Gärna. Jag ville hyra en cykel, men kunde inte ordet hyra. Jag frågade, kan jag få en cykel för en dag? Mannen log, förstod och sa ordet noläggare. Jag lärde mig och fick min cykel. Bra exempel. Mod plus omskrivning ger framgång. Vi rekommenderar också 3 sekunders regeln. Saknas ett ord har du 3 sekunder, sedan måste du hitta en lösning. Så tränar du snabb reaktion. Vi övar live. Jag ställer en fråga. Du har 3 sekunder. Okej, utmaning godkänd. Vad gör du i helgen? Jag ska, vandra i skogen. Perfekt, klart. Ni lyssnare, prova också. Ett sista råd. Släpp fel direkt. Grubbla inte över tappade ord. Rätt. Samtalet fortsätter och chansen att lära kommer senare. Kanske leder felet till ett trevligt snack. Sammanfattning av strategier. Omskrivning, platshållare, fråga, gest, synonym, andning, utfyllnadsord, leende. Välj 2 favoriter och öva dagligen. Då är du redo för riktiga samtal. I sista kapitlet visar vi hur du använder allt i vardagen, från butik till vårdcentral. Stanna kvar, vi är nästan framme! Språk i vardagen och avslutning. Välkommen till sista kapitlet. Nu visar vi hur du använder alla övningar ute i den riktiga världen. Precis. Målet är att svensktänkande blir normalt, i butiken, hos läkaren, överallt. Tänk att du går och handlar. Redan vid dörren säger du tyst, jag behöver bröd, mjölk, ost. Då startar hjärnan direkt på svenska. Sedan kommer dialogen vid disken. Du använder chunks. Kan jag få 200 gram ost? Tack. Klart, inget inre lexikon behövs. Eller vid kassan om något saknas. Du säger, ett ögonblick, jag hämtar socker. Kort mening, tydlig, artig. Hos läkaren kan vi minska oro. Säg före besöket 3 satser. Jag har huvudvärk, sedan igår. Det gör ont här. Med dessa block flyter samtalet redan. På restaurang kör du vårt pingpong. Servitören frågar, vill ni beställa? Du svarar automatiskt, ja, jag skulle vilja ha soppan. Färdigt. Om något är oklart, använd strategi från kapitel 9. Fråga, vad heter det på svenska? Då lär du dig direkt. Ett tips för buss eller tåg. Läs skyltarna högt i huvudet. Nästa stopp, centralen. Hjärnan kopplar ord och plats. Och hemma, tala med smartenheter på svenska. Säg, ljuset på, musiken av. Tekniken blir din övningspartner.
Jag tror vi har byggt en komplett verktygslåda nu. Det tycker jag med. Våra lyssnare har nu många små steg för varje situation. Därmed närmar vi oss slutet. Lina, vill du sammanfatta kort? Gärna. Först förklarade vi varför vi ofta översätter och hur rädsla, vana och lite lyssnande bromsar. Sedan kom ordchunks som jag skulle vilja, som hjälper direkt. Vi övade minidialoger för snabba svar och visade hur bilder i huvudet ersätter översättning. Efter det följde pingpongträning utan tänkpaus. Vi byggde en daglig rutin i 5 steg från uppvaknande till kväll, som tar bara några minuter. Vi rättade vanliga översättningsfel, som felprepositioner, och gav strategier för att hålla flytet när ett ord saknas, till exempel omskrivning eller gester. Slutligen visade vi hur alla tekniker fungerar i verkliga lägen, som i butik, på restaurang eller hos läkare. Kort sagt, små fasta fraser, dagliga miniövningar, modiga fel och många bilder leder steg för steg till automatiskt svensktänkande. Tack för den tydliga summeringen. Spot on. Tack själv. Det var kul att ordna allt igen. För mig med. Jag gillade särskilt våra praktiska dialoger. Jag tyckte om bildövningarna. De gör lärandet lätt. Sant. Så, kära lyssnare, vi är vid slutet av detta avsnitt. Det var verkligen trevligt att prata med dig, Erik, och att lära med er alla. Tack själv, Lina. Dina exempel från språkskolan var supervärdefulla. Och tack till alla som lyssnat ända hit. Vi hoppas ni testar rutinen redan imorgon bitti. Om ni gillade avsnittet, berätta gärna vilket vardagstema som fortfarande ger översättningsproblem. Vi är nyfikna. Ja, skriv bara till oss. Vi läser allt gärna och ser fram emot era historier. Var modiga, gör fel, skratta åt dem och prata svenska vidare lite varje dag. Regelbunden repetition formar nya järnvägar. Ni fixar det. Nu säger vi hej då. Tack för att ni lyssnade. Till nästa avsnitt. Hej då! Hej då och håll igång!